Panera. Tanda, och där har vi också en straff. Rojas mot band. Och där Rojas ger gästerna ledningen. 20 minuter kvar. Och där har man inte egentligen skapat någonting framåt under matchen. Kanske här. Det blir inte någon... Blir det straff? Jack Green ska göra sitt femte mål under säsongen. Green steppar fram och gör inte mål. Returen utanför! Det bevisar väl bara att varför man Jumbo placerar bara för det, så vänder spelet och där gör Gävle istället 2-0. Och det är så psykologiskt viktigt för Gävle. Oerhört tungt för hemmalaget Boden däremot. Och därmed ser man det som indicerar ett antal, och där gör Boden ett reduceringsmål direkt efter det röda kortet. Så hittar man ett maskerna till 2-1. Tanda. Där är ju Gustafsson. Och det är väldigt fula sekvenser. Där faktiskt Gustafsson går framåt med skallen också. Och det är ett rött kort såklart på Gustafsson.